poäng när jag är så jävla fucked. Nej, jag hade ju min ulti, jag hade kunnat döda allihop. Pick a tracer, hon försökte tracea in. Nu kommer de in här. Han dör. Ja, jag sätter upp Reaper sin i bas. En Reaper uppe till höger. Folk in till vänster också. Han dör. Jag är på deras sida, han är död. Nice, snyggt. De är döda. Reaper. Vänster. Han död. Ja. Det är Reinhardt utanför nu. Ja, de är med sig eller? Ja, vad dumt! Varför gjorde jag så här? Tack. Jag ramlade ut. Ja, jag ramlade ut. Här fick han hoppa. Mina! Körde Russian. Jag tror längst bort. Och vi fick ganska många av dem. Fick dem? Yep. Get wrecked. Jag vill bara galen om det. Ja, men han drar igång. Ja, han är... Fick han. Han byter sida. Solen är ju till vänster. De väntar ju bara ut sina ultis för att göra ett försök till. Han använder sin ulti då? Ja. Dör. Dör. Far åt till höger, far åt till höger. Ja. Pusha dem. Ja. Men han dog. En under, Genji är vänster. Nere. Så Reaper gick in till vänster. Du såg ju nu. Det är ända nere vänster. Här inne. Reaper och en till vänster. Oh, det är tre stycken. Die, oh, jävlar, han fick inte. Han utan han är vänster. Reinhardt är nere. Jävlar vilken... Jävla duktig jag har. Reaper, Jürgen, ser upp. Team kill! Team kill! Oh my god! Oh my god! Team kill! Emotes! Oh. Emotes! Nice, bra jobbat grabbar. Alltså... Fucking... To the skies! 31 hade jag! I stats.